man har sett en del av dem live, men det känns som många av dem är så band som levererar, kända för att leverera live liksom. Det är kul. Det blir riktigt bra. Vi är taggade. Med det här vädret kan det inte bli bättre. Jag har bara kollat på slottet och jag tror att det kommer bli jättemäktigt här. Ja, det tror jag med. Ja, det är helt fantastisk plats att vara på. Ja, klockrent. Ja. Det är ovanligt och väldigt häftigt att vara här. Det är fantastiskt. Det är en väldigt häftig inramning för att ha konserter i. Absolut. Ja. Fan, när mörkret kommer in med det är döballt ju. Det här blir 17-18 gången då, så det ska bli nice. Det är en liten tatuering här, en flame-tatuering. Måste ju visa här. Åh, öl finns. God öl. Beer is the weakness, för fan. Det känns bra. Många nya coola band att upptäcka. Det är alltid jävligt kul. Borgholm bara i sig är ju så mäktigt. Och just att man får se den musik man älskar här i, det är läckert. The year before Borgholm, we played Sweden Rock Festival. We played a couple of other festivals, which meant that the year after, we didn't really have anywhere in Sweden to play. And we've been talking about this location for quite some time. And we've seen footage from like Roxette and stuff like that. And it looks just amazing. And I actually spent the last 10 years vacationing down there. And I love the location. I just love the way it looks. The possibilities, everything with it. And Anders had been talking about making our own festival at some point, and the stars aligned and we could do all of this in one go, basically. So we got started working with Live Nation, especially Anders started working with them, you know, building a concept, the vibe that we wanted to have, anything from the food and drinks to what bands. Everything was decided by Anders, basically, and us. Det var varmt som fan. Ja, mycket folk. So in a bit of luck, but a whole lot of hard work takes a toll. Most people don't know when a fucking heartache is what's inside. Nu börjar det bli riktigt bra. Absolut. Men det kan man ju inte klaga på. Det är ju helt fantastiskt. Tycker det är gott att supa? Och så gillar vi också In Flames. One of the really cool things about having
this kind of location, this size of a festival, is that there's a great opportunity to interact with people that like our music or just are interested in what we do. And we had people from all over the world come into this festival. And it's really remote, so people spend a lot of time and probably a lot of money to get there. And it was really exciting, really fun to hear the stories and getting to meet all these people. Så är det bästa bandet ever. Vad ska man säga? Älskar dem. Så jävla bra. Den är inte klar. Det blir mer. Det blir säkert ett ben också med Flames. Det tror jag nog. Jag fyller år idag, så det är bästa bandet någonsin. Had some planned meet and greets, but we were also walking around because we wanted to see those bands as well. So we just shoot the shit for a bit, have a couple of beers with people. That's it was a nice thing to do. Vi ska se så här va. Att den bästa hårdrockaren i hela kommunen, eller hela jävla Småland ska jag säga. Han kommer från Tingsryd va? Och han är där inne och fortfarande bara kör på som satan. Och vi går och äter mat här. Låta jävla oss. Men sen, när In Flames kommer på, då ska vi köra som satan! Tjena, this is Roy. Jag är från Vetlanda och bara gillar In Flames. That's why I'm here. Jag tror att In Flames sätter den som vanligt. Ja. Nej, definitivt. First night we wanted to have a set we felt familiar with, because this is a new thing and we wanted everything to be perfect, at least as close to perfect as possible. And it went really well. That first night is my favorite of the two nights. Everything just worked. The audience was amazing and I think we were amazing, if I may. Everything just worked. And the whole day leading up to that was epic. All the bands that were there. Friends of ours or bands that we really like ourselves, so it was just a perfect night. Hi, I'm James from Canada. Yesterday was fantastic. Really good set, huge crowd, the lighting was amazing, just an excellent performance. My favorite time seeing In Flames so far. Ja, det var bra, jättebra. Och det var ju lugnt och fridfullt och alla verkade sköta sig och inte allt så mycket fylla. Och vakterna var snabba och hämtade upp de som var lite för fulla. Och
Så det var, ja, men det kändes som att det var sådär lugnt och städat och inget bråk och bus. Gårdagen var helt sjuk. Man kom lite för sent, men när man kom in så var det liksom hela jävla slottet som man inte varit inne, sett det förut men inte varit inne på, så var det liksom, vad är det här? I think you need to be there to understand the scenery, the vibe. It's something extra. Det är riktigt fräckt, alltså. Ni är upplyst på kvällen, lampor över hela slottet och det är riktigt grym idé faktiskt. Kommer gärna på mer om det är så. Ja, tydligen så spelade ju Duncan Jones igår, men det missade jag. Jag tror jag var inne i ginbaren. Det var skikkelig bra. Det var Inflames-konserten igår var en av de bedre. Absolut. Og alle de andre bandene også, selvfølgelig. Så. I går var det riktig grymt. Jättebra band hela dagen. Race Fist igår, de ägde. Ja, de var sjukt bra. Shit vad bra de var. Vad mer ska jag säga? Det var extremt grymt igår alltså. Riktigt packat från start verkligen. Det var absolut, det var så jäkla bra. Hela dagen var kanon. Vi hade VIP och fototillfällen och grejer. Maten var kanon, drickat perfekt. Bästa på kvällen var när In Flames avslutade allt. Och en av deras bästa spelningar, det var min sjätte eller sjunde gång jag sett dem. Och de levererade varenda gång, men igår var det någonting magiskt här. Alltså, det var just när alla kommit hit, jag tror säkert 95% är här för att se In Flames. Och det gör ju att publiken är så jäkla bra. Det kändes på magin igår, det var bra. Jag tror faktiskt det blir ännu mer ös idag än vad det var igår. Lite annan stämning idag skulle jag kunna tro. Igår var det hetsigt ju. Ja. Det är gött som fan. Så. Men det är nog bra, för det känns som att folk är trötta idag. Hittills i alla fall. Det blir kul att se vad In Flames menar med den här unika spelningen som pratar om, och mycket av de andra banden som jag är väldigt förtjust i, Satyricon och sådär. Det ska bli jävligt kul att se dem. Jag ser fram emot Satyricon. Igår var det bra, men ikväll känns det som det blir bättre. Alltså, det är alltid sista dagen man går all in. Jävla akustik innanför de här murarna och stämningen sen. Ja, vi gör sådär. Det är så här, det är som så här ett morgon, att det kan du inte gå in vem fan som helst. Det är alltid så jävla gött. Jag har ingen aning om vem jag är. Det gör det inte så jävla mycket. Men han är min faktor. Ja, det är bra, helt enkelt. Ja, det är det som är så jävla härligt. Det är därför man är här. För det är gött fullt. Och så är det världens bästa liveband eller mig. Det kan inte bli bättre. Och pratar om vilken är den sista låten. De kanske köra hela kvällen bara Markoolio covers. Vem vet? De pratar om Markoolio. Kan vara så. Kan vara så också. I read about this event online. They said there'd be some surprises, so maybe there's a new song tonight. We don't know. I don't know if the set's going to be the same as last night, but we'll see. It was fantastic, so I wouldn't mind seeing it again. Jag tror de kommer spela äldre låtar från tidigare album. Ja. De spelade rätt mycket nytt igår. Jag säger så här. Jag är supernörd, som det står sig. Men om Satellites and Astronauts spelas idag, kommer jag gå härifrån lite hård. Episode 666 hoppas jag på ikväll.
De kommer ju steppa upp det ikväll. Alltså jag har ju höga förhoppningar, det har man alltid, men hittills har inte blivit besviken. Så att jag tror det kommer bli bra. Kan du bli bättre så blir det? Ja. Hi guys, I've come from London and I flew in to Stockholm and then I drove down to the island of Åland. It's been a fantastic experience and the venue is spectacular, I think is the word for it. It's stunning, stunning. Been a beautiful, beautiful evening yesterday and it's been a wonderful day so far today. Great bands, great venue, great food and drink as well. Done really, really well with the beer on offer. And yeah, just looking forward to the show tonight. Det har varit helt fantastiskt och vi har ju inte kommit till höjdpunkten än, så det blir väldigt bra. Vi gläder oss. Ah, the String Quartet. I think there were four this time as well. We Johannes Bergion is the, I don't know what to call it, the boss of the strings. We worked with him before. First, he was with us during some recordings, and then we did a tour called In Our Room. We wanted to do something slightly different from the go outside the regular format of a metal band. And so we had a string quartet with us, and he was the guy that wrote all the arrangements and everything. And it worked so well on that tour that we wanted to bring it back and make one of the evenings even more special. With the same people, pretty much the same people. And it turned out to be something really awesome. We could do some acoustic stuff there and we had them helping us out with some songs. And it was just, yeah, it's fun to work with real musicians for a while. Det kan inte bli bättre. Och vi hoppas det blir en magisk konsert nu ikväll. Bra initiativ, så ja, jävla kul. Vi vill säga så här. Sommarsylpunkt. Om en några sekunder ska använda så det här. Om ni gör det nästa år igen, då kommer jag komma tillbaka. Inga, no questions. Utan tvekan. Utan tvekan. Det är, jag är we här. Will be here. Jag är här. Svinbrå. Alltså det är det bästa jag varit på i mitt liv. Second day was a little bit less rehearsed. We had to figure out how to do the sets a little bit differently, and we played a small show in the city of Kalmar the day on the Wednesday, I think. We actually rehearsed this set, the second day set, and it was so-so, but I think it went really well on the second day of Borion. The first day was done already, so we could relax a little bit, even though the set was a bit more loose. But it overall, I think it was a really good ending to the festival. Alltså det måste ju vara bland de häftigaste ställen jag varit på en konsert på. Jag hoppas att de kommer tillbaka och får köra igen. We knew that we were going to play two nights. Two pretty much different sets. And we just got a new drummer, Tanner. And I think he had about a week or so to try to learn like 40 songs. And that's a lot of work. He's an amazing drummer, so of course he pulled it up. Så här är det. Jag måste ge en jättestor applåd till our new drummer. His name is Tanner. Ärligt talat, det är helt otroligt. Jag har varit med i det här bandet i 100 år. Jag kommer knappt ihåg texterna. Magiskt. Dude, okay, I said it. Tanner. Hey, man. I said a lot of good things about you. How about to take this life right this time? Okay.
Did that work? Did that work? Hoppas då att det blir återkommande till nästa år. Det här måste bli en årlig. Kanske ska med. In Flames är kungar. Mer. I really think everybody had a great time there. It turned out to be something really awesome. A lot of work, obviously, but in the end, it really paid off. It was an experience of a lifetime. Fan, vad kul vi kan ha, eller hur? Det här är helt jävla underbart. When we started talking about this, it was sort of a one-time thing. But during the planning and seeing everything coming together, we saw this as something that could be reoccurring and hopefully do it maybe on an annual basis. The whole experience was so good that I think right after we come off stage the second night, we said, yeah, let's do it again. You know, let's do it next year. If the feeling is the same, after the next festival, we'll do it again. Kanon. Det var så jävla bra. Ja, det var riktigt bra. Ni är grymma. Kör som ni är. Rock on. We love you. Det var kungligt bara. Så vi är nöjda, tror jag. Ja. Det kan man säga. Ja, kan man säga. Värt varenda krona. Ja, värt varenda krona. Var vi färdiga nu, eller? Bra öl, trevlig musik. Vad ska man gnälla på? Tack så mycket. Så att vi har så mycket mer content nu. Det hade jag ett bra avslut och sen skulle du bara prata igen. Jag tycker att jag avslutar inget. Nej, det var fuck you. Klipp, klipp när han.